Då står jag med två nöjda grabbar från Sickla efter en meriterande 5-4 mot Brommapojkarna i semifinalen. Vad heter du? Adam Robson. Och? Ted Grövik. Bra. Hur har cupen varit hittills? Den har varit bra. Bra planer. Till exempel stadion. Den har varit mycket bra gräs. Sen så det, finns det ju konstgräsplaner. Det har varit också väldigt bra. Så man har kunnat rulla boll bra och så. Vilket har lett till dit vi har kommit nu då. Till final då. Ja, vad spännande det blir. Hur har förläggningen varit då? Hur har ni sovit? Ja, vi har sovit i skola. Vi har två olika lag, så ena laget sover i ett rum och det andra i ett annat rum. Och så på kvällarna har vi så här gått alltså, till ett rum och så här kollat på Champions League. Och det har varit kul. Ja, vad mysigt. Och så käkar ni i samma skola också då? Ja, det är bra mat. Ja, och skolan ligger ju i princip bredvid planerna. Ja. Det är väldigt bra. Det tar inte så lång tid att åka. Så ja. Behöver inte åka så långt. Har ni gjort något mer kul då än Champions League på kvällarna? Ja, vi har varit och badat på någon badplats vid någon camping och köpt glass. Och så igår så bowlade vi. Ja, vad roligt. Om ni betygsätter kuppen så här långt då, 1-5, vad får den då? Vad säger du? 5. En femma? En stark femma där, ja. Ja, men vad härligt att höra. Då får jag önska stort lycka till i eftermiddagens final då. Ja, men tack så mycket. Ja, tack för intervjun. Tack.